Jag heter Ulf Gunnehed och är hovställmästare. Och mina arbetsuppgifter är att svara för den kungliga familjens transporter. Dagligdags med bil naturligtvis och vid den statsceremoniella verksamheten med häst och vagn. Och därför står vi ju nu också i det kungliga stallet. Och här står då de hästar som vi använder i den statsceremoniella verksamheten att dra våra fina vagnar och att rida på. Ja, ett normalår kan man säga. Då genomför vi normalt sett 8 stycken högtidliga audienser. Vi genomför inkommande statsbesök, oftast ett på våren och ett på hösten. Det är nationaldagen. Och det är riksmötets öppnande och det är kronprinsessans födelsedag. Ja, det har ju varit ett väldigt speciellt år och det har ju inneburit att det i princip inte har varit några ceremonier och eskorter, utan vi har ju tränat hästarna och hästar är ju sådana att de kräver daglig skötsel, så att det är fullt upp ifrån morgon till kväll i stallet ändå. Men man ser ju naturligtvis fram emot de här ceremonierna när vi får visa upp vackra vagnar, vackra selar och stiliga uniformer. Nu är vi i den nedre vagnshallen och här förvarar vi då de vagnar som vi använder i den statsceremoniella verksamheten i huvudsak. I hela samlingen så är det ett drygt 50-tal vagnar och slädar. Och de härstammar ju från den tiden när hela hovet åkte häst och vagn. Och det var ju inte bara den kungliga familjen. Den kanske mest berömda eller mest kända vagnen står jag framför och det är sjuglasvagnen. Den används vid riksmötets öppnande och också vid andra tillfällen om man behöver åka en täckt vagn. Och den är tillverkad här i Stockholm 1897 utav Freysius vagnsfabrik. Nu befinner vi oss i paradselkammaren och här förvaras de selar som används i den statsceremoniella verksamheten. Och de här selarna är tillverkade i huvudsak här på hovstallet i mitten på 1800-talet. Det här är ju ett fantastiskt kulturarv, de här fina guld- och silver belagda paradselar.